Idag så ska vi ta reda på hur det står till i den svenska handeln. Och för att göra det så har vi bjudit hit Johan Davidsson. Han är chefsekonom på Svensk Handel. Johan, hur skulle du säga att läget är i den svenska handeln idag? Ja, alltså konkurrensen är en stentuff, tuffare än någonsin. Och det håller ner priserna. Samtidigt så ökar handelns egna kostnader. Eh, om vi tar konkurrensen först då, så är den numera internationell. Vi som konsumenter vi kan ju med några enkla knapptryck i mobilen handlar varor från i stort sett hela världen. Det här sätter ju jättepress på svenska handlare då naturligtvis, utifrån ja, vilka möjligheter man själv har att sätta pris i Sverige. Eh, sen har vi handelns egna kostnader som ökar av flera skäl och har gjort det under ett antal år. Dels den svaga kronan som gör att importen blir dyrare, sen har vi butikshyror som har tickat på uppåt under ett antal år, och sen har vi också lönekostnaderna som ökar år från år. Så att den här mixen gör att det är en stor utmaning att vara handlare i Sverige idag, särskilt för de mindre handlarna. Hur påverkar allt det här du beskriver lönsamheten för svenska handelsföretag? Det vi har sett nu under senare år är att trots att konjunkturen har varit god sedan 2015 så har lönsamheten fallit. Och det är av de här skälen som jag nämner. Alltså stark prispress och ökade egna kostnader. Vi går in i en avtalsrörelse här snart. Hur påverkar allt det här läget inför avtalsrörelsen? Ja, det är klart att när utgångsläget är stenhård konkurrens och högt kostnadsläge, då, då ställer det naturligtvis ännu hårdare krav än vanligt på ansvarsfull lönebildning och måttliga löneökningar. Det pratas en hel del om arbetskraftskostnaderna. Hur står sig arbetskraftskostnaderna i den svenska handeln om vi jämför med vår omvärld? Ja, Eurostat då, som håller reda på det här för EUs räkning på ett jämförbart sätt mellan alla EU-länder, de räknar fram då att arbetskraftskostnaderna inom handeln i Sverige ligger 27 högre än i Tyskland, vilket är anmärkningsvärt mycket högre. Och om vi jämför med hela EU-snittet så ligger svenska handelns kostnader 58 procent högre. Så att det är liksom, svenska kostnadsläget är väldigt högt. Och det måste man naturligtvis ha med sig nu när avtalsförhandlingar börjar. Du nämnde konjunkturläget. Många bedömare menar ju att vi går mot mer, ett mer dystert konjunkturläge. Hur skulle det i så fall påverka svenska handeln? Ja, konjunkturen kommer och går, upp och ner så att säga. Nu har vi haft en god konjunktur ett antal år. Trots det har då lönsamheten fallit inom handeln. Så att det, det säger sig självt då att när konjunkturen mattas och hushållens efterfrågan kanske viker, ja då blir det en, en ytterligare utmaning för handeln att hantera. Tack så mycket Johan och tack ska jag säga också till er som tittade på den här sändningen. Fortsätt att hålla koll på Svensk Handels avtalswebb där vi ger er de senaste nyheterna i samband med Svensk Handels avtalsrörelsearbete. Tack.